Välkommen till Svensk diktamen. Det här är en SFI-övning i hörförståelse på B1-nivå. Du får en fråga i taget. Efter varje fråga hör du en kort dialog. Svaren kommer i slutet. Fråga 1. Varför pratar den anställda med chefen? Lyssna på dialogen. Hej, jag såg schemat för nästa vecka. Min arbetstid på onsdag är ändrad. Ja, det stämmer. Vi behöver fler personer på eftermiddagen. Jag vill kontrollera att jag har förstått rätt. Fråga 2. Vilken tid ska den anställda börja på onsdag? Lyssna på dialogen. På onsdag börjar du klockan 12. Du slutar klockan 18:30. Vanligtvis börjar jag klockan 8. Ja, men den här ändringen gäller bara onsdag. Fråga 3. Vad är problemet för den anställda? Lyssna på dialogen. Jag kan arbeta på eftermiddagen, men jag måste hämta mitt barn klockan 17. Kan jag byta med någon annan? Vi kan titta på det. Har du frågat Sara? Fråga 4. Vad föreslår chefen? Lyssna på dialogen. Jag föreslår att du pratar med Sara idag. Om hon kan byta skriver jag ändringen i systemet. Behöver båda godkänna bytet? Ja, både du och Sara behöver säga ja. Fråga 5. När får den anställda besked? Lyssna på dialogen. När behöver du veta? Senast imorgon klockan 10. Då måste jag skicka det nya schemat till gruppen. Okej, jag pratar med Sara efter lunch. Bra, meddela mig direkt efteråt. Nu kommer svaren. Fråga 1. Varför pratar den anställda med chefen? Svar. Den anställda vill kontrollera en ändrad arbetstid. Fråga 2. Vilken tid ska den anställda börja på onsdag? Svar. Den anställda ska börja klockan 12. Fråga 3. Vad är problemet för den anställda? Svar. Den anställda måste hämta sitt barn klockan 17. Fråga 4. Vad föreslår chefen? Svar. Chefen föreslår att den anställda frågar Sara om ett byte. Fråga 5. När får den anställda besked? Svar. Chefen behöver besked senast imorgon klockan 10. Bra jobbat! Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.